Jag heter Nathalie Andersson och jag läser första året på biomedicinprogrammet med inriktning träningsfysiologi. Jag blev inspirerad till det här programmet av en tjej som är nyexaminerad, som nu jobbar i butik och har fått möjlighet att hålla i träningsevents och i egna pass. Och det motiverade mig till att välja en utbildning som har både träning och biomedicin. Det bästa med utbildningen är att vi ges väldigt många praktiska moment att testa på vad vi senare i livet kommer att arbeta med. Vi får bland annat testa på hur det är att vara på ett riktigt labb, och senare i utbildningen så har vi praktikplats där man får ta sig direkt ut i arbetsmarknaden och känna hur det känns. I framtiden skulle jag väldigt gärna vilja jobba med människor och kunna hjälpa andra, samtidigt som jag vill forska mer inom ämnet och därför doktorera inom biomedicin.